Vad är det för färg på den då? Vet du det, Charlie? Den blå. Den var blå också, ja. Vad ska den vara då? Där. Kör du den? Kör in den, Mikael. Där. Står den bra? Ja. Står den bra där? Ja. Jag tycker att jag har fått en betydligt större tanke. Jag har utvecklat leken. Jag har blivit en vuxen lekare på ett annat sätt tillsammans med barnen. Vi har ju fått till oss under de här åren olika verktyg hur man ska tänka kring lek och vad en lek ska innehålla. Så att mer lekande vuxna på avdelningarna tycker jag är som det första. Och i och med att den här nya läroplanen från och med sommaren även har ett helt litet eget kapitel som gäller lek. Som också handlar om att vuxna kan gå in och delta mer i barns lek. Så tycker jag att det känns också mer väsentligt att börja tänka i de banorna. Var har vi... Vem är det här? Bobo! Vilken färg är Bobo då? Röd! Röd! En bil där då? Ja, och var har Bobo sin bil då? Var är den någonstans? En röd bil. Den kan vi ta, ja. Ska Bobo ut och åka kanske? Jag bestämmer att nu ska jag gå in i en lek som jag ser pågår. Försöka ta mig in då, tona in lite fint. Så har jag kanske en tanke att jag ska lära kring färger till exempel en stund. Då försöker jag ju att plantera det här lite snyggt bland barnen. Och jag försöker att få dem till en samsyn. Det är väldigt viktigt. Vi har ju fått till oss att det kallas för intersubjektivitet. Alla har ju olika perspektiv på leken, men att vi ska på något sätt komma fram till en enighet i leken är viktigt. Och sen deltagandet, hur barnen deltar, är också viktigt att tänka på. Om det finns barn som bara är med kroppsligt, fysiskt eller som bara är med språkligt eller kanske på båda sätt. Försöker man att involvera dem också och bli deltagande. Väldigt viktigt att se hur barnen kan få använda lekmaterialet som finns på avdelningen. Så att man kan experimentera och använda fantasin. Och hela tiden är det viktigt för mig då som förskollärare att leken går framåt, att den inte blir avbruten. Och då ska jag ju försöka att vara responsiv. Det är därifrån det här ordet kommer då. Jag ska svara på barnens tankar och idéer som de har, liksom ge dem respons på det. Och även försöka få dem att ge mig respons tillbaka. Så att man har som en gemensam lekaktivitetsstund. Jag bakar in det här lärandet eventuellt då. Och så ska vi försöka ta oss framåt då. Och vara eniga i den leken då. Så det är ju några olika komponenter som forskarna har berättat för oss också är viktiga att tänka på när man har de här stunderna. Var ska jag ta vägen någonstans? Gula bilen. Ska jag vara på gula bilen? Ja. Åh, vad bra. Nu ramlar jag ju. Aj. Den blir gul. Vems hus är det? Bibis hus. Mm. Kan göra det här. Bibi har sin gula hörna här borta. Allt som är gult. En stege. Mm. En stege. En stege blev det, ja. Alltså fri lek, jag har ju själv använt det ordet eftersom jag har jobbat i så väldigt många år. Och jag har själv sagt att barn lär så mycket genom lek. Men i och med att den är fri då och man kanske inte finns i närheten ens. Utan man bara kanske kommer om det händer konflikter och ska reda ut. Så är det ju faktiskt ändå också ganska svårt att veta om ett lärande sker i de här fria lekstunderna då.
Och det fick vi också till oss under den här projektets gång då, olika sätt som vi kunde förhålla oss till lek. Att vi kunde vara som en övervakare, kallar de det för. Och då finns man bredvid en lek och har öra för den och hör liksom vad som händer. Man kunde vara en inspiratör och gå in och inspirera barnen till att komma vidare i leken. Och man kan också vara en aktör som själv är med då i leken. Och de här tre har vi också experimenterat en del med. Och man kan vara alla tre olika sorter också i en lek. Men jag kan ju känna att man känner sig mer, att man har lite koll på vad är det som händer när barnen leker. Kanske det också blir mer naturligt när barnen är så små. För här är det ju lek från att de kommer och vi sitter ju på golvet och vi är tillsammans med dem. Blir barnen äldre kanske de behöver ha lite mer utrymme för eget. Men jag tror absolut på att vuxna behöver vara mer delaktiga i barns lek.